svartfötter! Jaså? Hör ni oss svartfötter? Tappa inte glöden, kamrat! Här kommer mer ved till första majbålet! Proletörer i vartenda land, där har ni August Palm. En man som inte brukar gå och sjunga på någon psalm. Stå och skrika, jag är hämningslöst, det är mitt levebröd. Politiskt koloritiskt är jag jätteröd. Jag har många titlar, skräddare och sosseredaktör. Jag kommer ifrån Malmö och kan säga rullebör. Jag har rest omkring i världen, varit i Flen och Göteborg. Jag fixar till ett möte om du har ett tåg. Upp till kampen mot kval och mot gamla ideal som byggt en samhällsstruktur på förtryck och kapital. Kom och gör en aktion genom vild agitation och låt oss skapa en landsorganisation. Inget gör mig så glad som en arbetsplatsblockad där det står strejkvakt. Uppställda pryl i barerad, bruna bönor och sånt. Gymnastik med falungång, det är ju modellen när jag har tagit makt en gång. En lokal fackförening kan vi snabbt sy ihop. Sen ordnar vi små möten och ger borgarna på nöten. Sen med blodröda fanor och med käcka små rop. Vi sprider socialism i hela gruvans grop. Pang, sedan smäller den där vreden och den där hatet. Pang, har gäst färdigt och sen ser vi resultatet. Pang, men smäll så åker proletariatet rätt in i riksdagen och får härja vill. Om ett sekel ut i Sverige då har alla telefon och kvinnorna har rösträtt och föräta Toblerone. Barnen slår tillbaks i skolan, vi har avskaffat vår kung. Vi har en statsminister som är snygg och ung. Om du tvekar nu och vill ha någon sorts bevis, så ta och lyssna nu noga på mäster Palmsterin. Att jag tror det är nog bra, men det är bättre om man ved. För det är ved som man kan elda massor med.